vänstergalopp. Där sträckte han ut sig lite mot högertygen, känner du det? Där får du sätta ihop honom utan att han behöver räta ut sig. Får du bara sätta ihop honom lite. Öka sambandet mellan högertänk och högertygen, och hitta uttrycket. Ja, där ska han tåla. Så ja. Känner du skillnaden? Ja. Och sen får du rida fram noga att du inte viker din egen vänstersida. Så ja. Så ja. Och sen tar du tillbaka, bara vippar över honom på det yttre bak. Oj. Ja, att han tar korta språng. Man får inte glida till höger, det har du högerskänkeln till. Öka sambandet mellan högerskänkel och högertygel. Så ja. Rid den sidan till vänstertygen. Bra. Nu galopperar han sådär ärligt med bak. Och så lite fram. Han behöver inte vara riktigt så mer lagom böjd i halsen i galoppen. Och sen tar du tillbaka igen och känner att du verkligen sätter honom på ditt bak. Kramar, lättar och inte rätta ut sig. Så ja, kom ihåg att han inte får rätta ut sig själv. Bra, bra. Och fram där. Så ska bakbenen röra sig. Ja, och lite till fram. Han ärligt med bak. Är det bra i handen? Ja. Bra. Där är han fin. Och så tar du tillbaka igen. Bra. Man lättar i bägge. Ja, han får inte sträcka sig från höger. Där får det bli lite bestämd. Precis. Ser du att det blir lite vek mellan högerskänkel och högertygen där? Ja, då vill han gärna. Bra. Och fram igen. Rakt in i bägge tyglarna. Ja, så ja. Man får sträcka lite. Bra. Fortfarande bra i handen. Ja. Där är han bra nu. Känns galoppen. Och så minskar du. Bra, man lätta. Bra. Nu fick du till det mycket bättre. Och så mjukt lite fram och så bryter du av. Bara lite fram. Som går precis. Och så bryter du av. Kontrollerar att han sitter precis. Och så byter du varv. Bra. Bra. Precis. Nu kröker han på bak. Fattar du högergalopp? Hur känns han i sidan där nu? Rätt. Och det är lite trögare här. Livet är hårt, han. Här går han och söker lite med höger. Kan hålla honom rättgiven. Även när det är innersida. Förstärk sambandet mellan högerskänkel och högertygel. Ja, precis. Ja, det är viktigt. Och sen bara möt. Så han får hjälp när han släpper. Så ska du hjälpa honom ytter. Jävlar, så. Vad jag menar? Ja. Så då blir det lite för jobbigt. Då blir det lite mindre lättnad ut på skiten. Åh ja. Så ja. Nu vart han bättre på höger bak. Känner du det? Då söker han inte så mycket med det. Nej. Och så kan du minska lite till. Precis. Ja. Och lite mera genom bägge tyglarna. Annars är han fin i sidan. Åh ja. Jag bara väntar på att han ska hitta öppningen. Ja, precis. Sen rätt upp när han släpper där. Möt ytter. Ja. Åh ja. Ja. Han ger efter i bak. Jag vet inte varför. Så möt ytter där nu. För han har gett efter i bak.